Jag tycker att pumparna har fungerat bra. De klarar av att hålla en behaglig temperatur i produktionslokalerna även vintertid. Jag heter Svante Björklund och jobbar som teknisk chef på Carlfors Bruk i Huskvarna. Här på Carlfors Bruk tillverkar vi aluminiumpulver och aluminiumpastor. Vi har våra kunder över hela världen. Värmepumparna har vi skaffat för att vi har tillgång till väldigt mycket kylvatten som tidigare då helt och hållet har kylts bort i kyltorn. Och för att nu då värma upp den nya längan så bestämde vi oss för att ta vara på det här kylvattnet med hjälp av värmepumpar.